Både Ellen och Antonia har det rätt bråkigt hemma. Kolla här. Mamma! Hallå! Hallå! Det finns inget att äta! Ja, men jättebra, Anders. Ja, men så löser man verkligen problem. Men lyssna på dig själv, hör du inte hur det låter? Det spelar för fan ingen roll att gör. Det blir fan ändå inte det. Ja, men alltså vet du, jag orkar inte höra mer på dig nu. Alltså du är så jävla patetisk och jag orkar inte en enda... Skärp dig! Du är tyvärr inte ensam om att ha det bråkigt hemma. Det kan ofta bli värre under loven och högtider. Som barn och ungdom kan det vara svårt att veta vad som är okej och vad som inte är okej när man är van vid liksom, hur det är hemma. Det är viktigt att lita på sin egen magkänsla och hur man mår. För som barn så har man rätt att må bra hemma och man har rätt att få hjälp så att det kan bli så. Du kan prata med en kurator, socialtjänsten eller en organisation som BRIS. Men det kan vara jättesvårt att ta steget att berätta om hur det är hemma, om det är bråkigt eller en förälder dricker för mycket. Och det är helt okej att det tar tid. På BRIS kan man chatta eller ringa eller mejla och vara anonym. Så man kan berätta fritt om hur den har det utan att det behöver hända någonting innan en känner sig redo. Om jag hade varit vän med Ellen, då hade jag nog försökt att hjälpa henne om jag visste. Och då kanske jag hade sagt, om vi hade en gemensam mentor, kanske jag hade berättat för mentoren eller för mina egna föräldrar. Och också försökt prata med Ellen om att jag tycker att hon borde prata med sina föräldrar. Det finns olika sätt att hjälpa en kompis som man känner sig orolig för. Prata med kompisen och fråga hur det är. Berätta vad du ser och vad du känner en oro för och att ni kanske tillsammans kan söka stöd och hjälp hos en vuxen. Ibland kan det vara så att vuxna inte förstår att de bråkar så mycket som de gör. Försök att prata med dem och berätta hur du känner. Om det känns som ett för stort steg att prata med dem direkt kan du skriva ner vad du känner. Antingen bara för att det är skönt eller för att de låter den vuxna läsa. Ibland behöver man också mer akut hjälp. Som till exempel om man själv har kommit till skada eller att man är rädd för att komma till skada. Om situationen känns akut så ring alltid 112. Det är alltid vuxnas ansvar att se till att lösa konflikten på ett bra sätt utan att använda våld på något sätt eller få någon må dåligt. Så det spelar ingen roll vad barnet har gjort innan. Berätta för en vuxen. Du är inte ensam. Du är inte ensam.